Alltså den dagen då Martin då Corselli sa till mig att man har bestämt sig för mig, så blev det en otrolig stolthet. Jag kände att shit vad härligt bara att komma till Göteborg igen, som alltid har varit mitt lag sedan jag var jätteliten. Även om jag uppväxt och nära till Brage och allting där uppe, men det har alltid varit Blåvitt ändå. Första gången jag kom hit som spelare bara var det något stort, och nu att man får komma tillbaka som sportchef är otroligt stort för mig. Och det var ju känslan liksom, var fasiken vad härligt alltså. Som spelare var jag otrolig vinnarskalle. Alltså jag kunde vara hur jävla grinig på träningen som helst om det inte gick så som jag tyckte att det skulle gå och som jag ville att det skulle gå, och ställde stora krav på mig själv, men ställde i och med det också väldigt stora krav på de spelarna som var runt omkring mig. Så när man blev lite varmare i kläderna, inte direkt när jag kom hit i Blåvitt, för här fick man ju ställa in sig i ledet och liksom rätta sig och så, men jag vet även här då liksom att på träningarna man var liksom på. Jag vet även Stickan några gånger här, Fredriksson, i början sa: pojkjävel, ner med dina armbågar, fasiken. Jag var förbaskad som 17 på mig flera gånger, för att när det var träning, då var det träning, då ville man liksom, då brann man liksom, då ville man att någonting skulle hända, och så var jag. Och det var ju många som liksom hade lite svårt att bredvid plan var jag ganska lugn, men när det blev på plan sen så blev det en helt annan människa nästan. Och där var det många som hade svårt att förstå att man kunde switcha på den liksom, bara från att vara så bredvid, och sen när jag kom på var det även på träningen liksom. Och det var väl det som var det stora, min stora grej liksom. Och sen drivet och hela tiden bli bättre på träningar och på matcher. Det var det som hela tiden har drivit mig också. Ja, man har ju försökt tagit med sig, jag har ju haft jättemånga olika tränare, så man har ju försökt tagit med sig en del, alltså de bra sakerna självklart, och en del från varje tränare. Jag har haft Hitzfeldt typ som var i Dortmund och Bayern och schweiziska landslaget, jag har haft Benhacker, jag har haft Roy Hodgson, jag har haft även en kanske inte så känd i Sverige, Christian Gross, som sen var i Tottenham, var i Stuttgart också. Och man försöker ju liksom då känna vad tyckte man själv var bra som spelare. Mänskliga delen hos några, träningarna hos de andra, motivationen hos några liksom, och försökt få en blandning av detta, även om man måste ju vara sig själv sen också. Men det som jag har tyckt var det viktiga i alla fall, och vad jag själv vet att var viktigt för att få ett lag att fungera, var ju att alla spelarna känner att de trivs. Inte bara på plan utan även bredvid. Och sen måste man ju ha en rak linje, även om man ska kunna lyssna in och så liksom, men sen måste man veta vad man vill, och det har jag väl försökt hela tiden som tränare och haft också. Och du har varit spelare och tränare. Vilka fördelar tror du det innebär för dig i din roll som sportchef att du har haft de två perspektiven? Jag tror det är en jättestor fördel liksom, som spelare, när man sitter och pratar med spelarna också, att man vet vad man pratar om. Spelarna känner nog också att jag har varit med om detta, jag har upplevt detta, vet vad jag pratar om. Man kan föra över det i ett samtal liksom, så att man kan komma ner på deras nivå så att säga, och vet vad det handlar om och vad de menar också. Som tränare sen då, så känner jag också att när jag sitter och pratar med Micke Stare, så känner jag att i de lägena hör jag direkt att han känner att det är en fördel också att jag har varit tränare och vet hur mekanismerna fungerar och allting sånt här. Det finns många mekanismer i ett lag som man kanske inte tänker på och ser utifrån, som är jätteviktigt att veta, och eftersom jag har varit tränare så känner jag ju till detta också, och är lättare för mig att sätta sig in i en tränares roll då också, även om man inte alltid behöver acceptera detta ändå självklart som sportchef, och man ibland också måste trycka på vissa saker då för att det ska bli bra.
Det har varit mycket. Det har varit jättemycket, men otroligt inspirerande. Jag har försökt sätta mig in i det mesta så snabbt som möjligt. Prioriteringar självklart då, på vissa grejer och så, men jag tycker att jag har kommit in väldigt bra. Jag har fått en bra kontakt med tränarteamet, hela apparaten, administrationen runt omkring. Spelarna också, nu har jag fått prioritera lite grann där, tagit de spelarna som kontrakten går ut på lite snabbare och så. Ska försöka sätta mig nu så snabbt som möjligt med alla spelare. Så att jag har fått den kontakten också, men det har varit jättebra faktiskt. Tycker jag börjar få kontroll på de flesta sakerna. Nu är det självklart lite, akademin kommer ju att kräva en hel del utav mig också och sätta mig in helt och fullt i den. Har redan haft samtal med Roger och Thomas Hjertmo och lite annat folk där också. Men det är självklart en stor punkt som jag kommer att ta i lite längre fram också. Jag känner ju det när man sitter på läktaren nu och känner man liksom det brinner igen liksom och man sitter där och tittar på matcherna och så här. Men så var det lite när jag spelade framförallt, men sen även som tränare så sitter man ute. Men vad fasiken också, kom igen nu liksom, då sitter man där och så jävla med och nu måste man ju ändå på läktaren, man har en massa folk runt och sitta och försöka vara lite kontrollerad ändå. Så det är liksom en sån där situation som man måste lägga lite tygel på sig själv liksom och men man känner ändå att man brinner ju så otroligt för det fortfarande liksom och så ska man sitta och kontrollera det och ibland lyckas jag inte alltid på läktaren.